Oj, herregud. Det är en ny dag. Det är en ny dag, det är nya möjligheter. Och varför sitter Ringo? Kan du säga varför Ringo sitter på mina axlar? Är det för att det går snabbare eller? Ja, för vi ska äta en grön smoothie. Jag har ont i magen, det är därför. Ja, men det är faktiskt sant. Jag brukar ju alltid äta grön smoothie. Så att idag är det en ny dag. Aj, förlåt. Det är en ny dag. Det är söndag och vi ska... Ja, här håller jag. Ja. Det är en ny dag, det är söndag och vi ska åka och kolla på Nova som har match. Men först en grön smoothie, eller hur? Kan du visa om man ska... Oj. Kom igen här, grabbar. Vet ni var vi ska någonstans? Vi måste springa. Ja, det här kan jag säga, det här är mitt favoritställe i Stockholm. Blueberry, här kan man äta riktigt jävla nyttig mat. Alltså, nu har vi ställt en grön smoothie. Hej. Där är den klar när man kommer också, så jävla proffsigt. Alltså jag kan säga så här. Ät mer grönt. Och det är jobbigt att äta grönt. Alltså det är jobbigt att trycka i sig massa grönkål och spinat och sådana saker. Så att en väldigt, väldigt... Ja, vad är Rambo? Hämta honom. Tappar han skon? Tappar du skon? Så en smidig lösning för att få i sig mycket grönt, det är att dricka en grön smoothie. Jag försöker dricka en grön smoothie om dagen. Se på mig, alltid frisk. Har inte varit sjuk på, nej men jag skämtar inte, alltså jag är aldrig sjuk. Jag har alltid strumpor i mina fickor. Jaha, det är de där strumporna från igår. Rambo, kom nu. Ja, nu är vi i varje fall på väg till Nova som har fotbollsmatch. Bra tempo, Rambo. Jag är på. Nej, akta så inte ni ramlar nu. Det här är som jag tycker är så jobbigt när de liksom stressar varandra, det är att de ramlar. Okej, här har vi bilen. Världens bästa familjebil. Och vi ska till Nova nu. Hoppa in i bilen, grabbar. Klarar du? Kan du hoppa in själv, Rambo? Den här bilen är så jäkla bra för att det är gott om utrymme. Stänger ni? Och spänn fast er nu ordentligt i barnstolarna. Nu är vi på plats här och ska kolla när Nova spelar. Eller hur, grabbar? Är ni med? Ja. Ska du knappa jackan, Ringo, så du fryser? Okej. Är vi ute i Älvsjö här. Det är Novas matchdag. Djurgården. Bästa laget. Vad säger du då? Ska jag bära dig? Ja. Orkar du inte gå? Nej. Kom nu, grabbar. Pappa, stopp. Vad säger du? Kan du bära? Nej, men vi går till Nova här. Kom nu. Ja, man får ju bära den här lille. Ja. Kom nu. Nova. Jag har match. Kommer ni fixa det eller? Kommer inte mig snälla. Så är bra. Kan du ha honom på plan när du spelar? Ja. Det här är ju en stor del av ett föräldraskap. Det är ju att man är ju lite fotbollsfarsa. Man är liksom lekpappa, blöjpappa. När man har tre barn i tre olika åldrar så får man ju räkna med att det är tre olika typer av aktiviteter. Idag är det fotboll. Rambo, kan du säga? Ge mig ett D. Nej! Ge mig ett I. Nej! Ge mig ett... Nej! Vad är det? Ringo! Herre, vad gör Ringo? Ska du komma och sätta dig med oss här? Jättespännande. Får jag här igen? Sätt dig. Här är hejaklacken. Alltså du är så ful, heter det. Gubbe. Ful. Det är viktigt att vara en cool fotbollspappa. Ska vi gå över till andra sidan? Kom, okej. Hej då, vi ses sen då. Ja, vi satt oss lite fel. Det är publiken är på andra sidan. Hej då. Nu går vi över till andra sidan. Vi fick inte vara där så Nova, eller det var så här fel sida. Ja. Man ska tydligen sitta i publiken. Kom igen nu Nova! Oj. Visst är hon duktig Nova, grabbar? Eller Ringo? Nej. Jo. Nej. Jo, hon är duktig. Kom igen nu Nova! Kom igen Nova! Heja Nova! Heja Nova! Nova är bäst! Nova är bäst! Oj, ska jag hoppa nu? Oj! Heja Nova! Heja Nova! Ja, då har vi varit på fotbollsmatch. Och jag känner att man blir väldigt trött
alltså på helgerna. Eller, det är ju väldigt positivt i flera avseenden att ha tre barn, såklart. Det är roligt och de är ju väldigt gulliga. Jaha, va? Är du inte glad eller? Nej. Varför inte det? Jaha, du vill kolla på film. Ah, ja. Men, nej, men det jag skulle säga är att det finns ju en enorm skillnad på hur man förhåller sig till en helg med barn och tiden innan man hade barn. För att när man inte hade barn, då var ju helgen, det handlade ju bara om soffläge. Man liksom, eller inte nödvändigtvis, men man träffade kompisar, man låg i soffan, kollade på film. Man kanske låg och sov hela dagen. Det tyckte man ju var jätteskönt. Men nu när man har barn, då är det fullt ös från morgon tills barnen nattar. Och de är ju uppe ganska sent på helgen också. Eller hur länge brukar du vara uppe, Ringo? Halv tolv. Ja, halv tolv. Jättesent. Och det gör ju också att det blir väldigt långa dagar. Så att... Ja, men väldigt sent. Ja, men tänk då. Då kanske Rambo vaknar klockan sex på morgonen. Och sen så vaknar Ringo klockan åtta, halv nio. Och så är man på Lekland eller på Tekniska museet och Kaknästornet och på fotbollsträning. Rambo, jag försöker prata in en sak här. Så gör man alla de här aktiviteterna. Så att jag kan ibland känna... Alltså, jag kan helt ärligt... Nej, men sluta Rambo, snälla. Jag kan helt ärligt känna att man jobbar liksom måndag till fredag. Och sen så jobbar man även på helgerna. För att vara med barnen på helgen, det är som ett jobb. Så jag jobbar alla dagar i veckan. Och med de orden lämnar jag över till er där hemma. Ha det bra. Nej, det var en dålig avslutning. Och med de orden så hälsar jag er alla hjärtligt välkomna. Och med de visdomsorden så vill jag tacka för att ni tog er tid att lyssna. Hej då. Ingo, kommer du ihåg när jag pruttade och trodde att du bajsade på mig? Var inte det äckligt? Jo. Ja. Har det hänt dig någon gång? Nej, det hände dig. Mm. Är det bara pappa det händer? Har det hänt dig, Rambo? Nej. Skönt att höra. Bara mig det händer.